Hej, jag heter alltså Maria och jag jobbar med digitalt kulturarv kan man säga på olika sätt på Riksantikvarieämbetet. Jag tänker idag berätta lite kort kring hur vi tänker och arbetar med tillgänglighet och information. Och om vi börjar med lite mer, ur ett lite mer generellt perspektiv så vi förvaltar och utvecklar ganska många olika system och databaser på Riksantikvarieämbetet. Vi har alltså en digital infrastruktur för kulturarvsinformation. Och det gör att informationen för det första alltså finns sökbar eller hittbar som man kan säga på webben. Vi har också ett öppet arbetssätt där vi finns i många olika kanaler, bland annat på sociala medier som har en hög transparens. Människor kan lätt komma i kontakt med oss och ställa sina frågor och få svar på sina frågor. Vi vill ha en öppen dialog med våra användare helt enkelt. Och vi har också jobbat en hel del med hur man är i sitt språk, alltså att man är tydlig och enkel i språket. Vi har också tagit fram mycket lättlästa texter på webben och även för de e-tjänster som vi har. Och när det gäller öppen data eller öppna data som det också heter då, så öppen data är egentligen det är fritt tillgänglig information som inte har några inskränkningar då. Och med inskränkningar så menar jag egentligen då upphovsrätt och patent och så att den är fri att använda. Öppen data är också det är en förutsättning för innovation och utveckling. Det finns ju väldigt många människor som är kreativa. Många kreativa användare och entreprenörer som kan utveckla nya produkter och tjänster om de har tillgång då till öppen data helt enkelt. Sen det här med datakvalitet. I det här sammanhanget då så tänker jag framförallt då på det här med foton och bilder. Då. Först och främst att de är fria att använda. Men också då att de har en hög upplösning så att man kan förstora dem och man tydligt ser då vad fotot och bilden föreställer. Även på detaljnivå då. Två exempel på system som vi förvaltar på Riksantikvarieämbetet det är K-samsök och Kringla. Och lite förenklat så kan man säga att K-samsök det är en webbservice som samlar in och tillgängliggör och länkar ihop kulturarv. Eller information om kulturarv kan man säga. Men det är egentligen mer som en behållare så man kan inte, en användare kan inte se så mycket vad som finns där i. Så därför så har vi då byggt en söktjänst som visar allt innehåll i K-samsök helt enkelt. Och det som man kan hitta då det är ju framförallt på information om fornlämningar, det är fotografier, det är information och bild om föremål i museisamlingar, det är kulturhistoriskt intressanta byggnader, till exempel kyrkor. Och de som bidrar till K-samsök eller till den informationen det är alltså svenska museer, arkiv och register då. Och lite konkreta siffror här då. Idag är det 51 anslutna minnesinstitutioner. Vi har över 6 miljoner objekt. Det finns 2,6 miljoner bilder. 1,6 miljoner som har koordinater. Och det här är ju viktigt då att 8 av 10 bilder här, de har en licens som tillåter vidareanvändning. Och ännu viktigare är att 3 av 10 bilder de är helt fria att använda då. Hur man vill och av vem som helst. Vi vill ju att så många som möjligt då, andra aktörer kan bygga produkter och tjänster som innehåller då kulturarvsinformation. Och i det här sammanhanget så vill jag lyfta fram det här verktyget då, och det är under utveckling fortfarande. Men just platsminnen då, som det heter, kan gå in på platsminnen.se. Det är ett verktyg som jobbar då med minnesträning då inom äldre- och demensvård. Och det är fokus på just lokalhistoria då. Och
De som har tagit fram, eller de som utvecklar det här verktyget då, har gjort, haft testgrupper då på lokala äldreboenden där man har sett att just arbete med foton och diskussioner kring fotona har haft en väldigt positiv respons och ett bra sätt att aktivera de boende då. Att de blir väldigt kommunikativa och delar med sig av berättelser kring sina minnen då, knuten till lokalhistoria. Och just det här verktyget kommer att använda sig av bilder från KSOMSÖK. Och då är det just väldigt viktigt att de är fria att använda och att de har en bra kvalitet, en bra datakvalitet. Att de är högupplösta så man kan förstora dem och se tydligt vad de föreställer. Sen är också tanken att den information som kommer fram med det här arbetet, den vill de också tillgängliggöra på en plattform som heter platser.se. Och det är en sajt för minnen och berättelser som Riksantikvarieämbetet också förvaltar. Så då kommer dels informationen bli bevarad men också allmänt tillgänglig för allmänheten om man säger så. Så det som jag har pratat om nu, det är ju lite mer ur generella termer kring tillgänglighet. Att informationen är fri och att den finns på webben så att man kan hitta den och att man kan använda den. Men det finns ju också lite mer konkreta riktlinjer och lagkrav som vi behöver förhålla oss till. Och det var lite det som Hans pratade om innan som han visade den här matrisen eller vad man säger. Med alla pilar. Då, för att vi ska kunna göra det här på ett bra sätt, för att vi ska kunna arbeta med det här i en arbetsprocess, att man kan integrera frågor kring tillgänglighet på ett naturligt sätt då, i verksamheten, så behöver vi då, då har vi tänkt till lite grann kring hur vi ska jobba med det framöver. Och då har vi identifierat några saker som är väldigt viktiga för det här. Och det är nummer ett då, att vi höjer den interna kompetensen. Vi har haft under året utbildningstillfällen där just kring webbtillgänglighet då. Och vi kommer snart igen ha en fördjupad utbildning kring de här nya lagkraven som Hans också tog upp innan. Kring webbtillgänglighet och upphandling av IT-produkter och så. Så att vi har bra koll på det. Och sen är det så att vi har väldigt många system att förvalta idag. Men när det gäller just nyutveckling, då har vi möjlighet att från början jobba med tillgänglighetsfrågor. Så att vi kan då kravställa från grunden då. Till exempel att man kan koppla det till hur webbdesignen utformas. Och då ser vi att just webbriktlinjer.se, det är ett bra utgångsperspektiv. Även ifall att utmaningen här kan vara ibland att då, det kan vara svårt att hitta gemensamma och fram en grundkrav för gemensamma principer. Därför att det beror lite på hur e-tjänsten ska, vilken nytta den ska leverera och vilken målgrupp den har. Men vi ser här då framförallt att WCAG 2.0, det är ett tekniskt grundkrav helt enkelt. Och vill man då frångå någon typ av riktlinje så får man motivera det. Men det måste vara motiverat på något sätt. Förklara varför. De system som vi har idag, och det är ganska många, där behöver vi ha en tydligare plan för avveckling och vidareutveckling. Vi behöver alltså en livscykelshantering på system. Och det är det här som Hans pratade om tror jag tidigare, det med systematiskt arbete, att man ska systematiskt förbättra tjänster då. Det kan vara svårt att ta allting samtidigt. Men har man då en sån här livscykelhantering, att man vet att det här kommer vara avvecklas snart eller det kommer fortleva väldigt länge, så kan man få ett visst fokus då kring vad man prioriterar först. Så det ska man ha, man ska ha en avvecklings- och vidareutvecklingsplan helt enkelt. Sen är till exempel, det är min sista slide nu, så ett till exempel på hur vi arbetar med att förbättra informationen om tillgänglighet på webben då. Det här är från en workshop i september som vi anordnade med funktionshinderorganisationer
som bland annat Patrik som sitter där också med. Och Lars-Göran som föreläste i förmiddags. Syftet med det här var att samla in synpunkter kring hur man bäst beskriver tillgänglighet på webben då, till besöksmål. Historiska platser och historiska byggnader. Och, alltså, vad är det för besöksinformation som man är intresserad av? Var ska den stå? Hur ska den presenteras? Vad är det som, hur funkar användargenererad information i den här kontexten? Sådana frågor då. Och vi håller på att bearbeta det resultatet och det ska vi sprida sen. I första hand då inom kulturmiljösektorn. Därför att det är där, som, det är vårt, där ligger vårt ansvar först och främst då. Men vi ska såklart också publicera den på vår hemsida, ra.se. Och det blir något slags samlat förhållningssätt då. Typ av rekommendationer. Det var det för mig.